Och med det sagt så är vi igång. Och det är en ny vecka. Så är det. Ja. Och det är nya kattklor i låret. Ligg still om du ska ligga det. Ja. Ja. Ja, det har slagits klorna en hel del saker nu den här helgen, verkar det som. Det var en full fart i helgen, ja, såg jag. Mm. Såg igår kväll och sådär skumma in. Jag har varit upptagen hela helgen och jobbat. Mm. Ja, det är speciellt. Men det hände ju en del. Ja, det gjorde vi det, va? Ja, det får man fan lov att säga. Ja. Både här och på Irland. Och Mm. Och ny LO-ordförande verkar konstigt. Fick vi någon ny LO-ordförande? Ja, vi fick väl någon som är Lindblom eller vad fan. Lindholm kanske han hette. Men det var ju konstigt. Ja, vi kommer ju tillbaka till det. Men var inte det konstigt det där med där herr talman-grejen? Mm. Det är faktiskt konstigt att den tilltänkte LO-ordföranden drar sig ur på förmiddagen och på eftermiddagen eller tidigt på kvällen, så är det med i det humorprogrammet. Ja, ja, det är de svänglar ihop det programmet på en kvart. Ja, men det tror jag också. Ja, det verkar ja, så. Ja. Men då, ju resten av den här sändningen var ju också var väldigt aktuellt alltså. Sista avsnittet av talman var det var inte det sämsta hittills, tycker jag. Det var lite tidsandan över det. Ja, det där kan vara. Kan det vara planerat? Nej. Nej. Det är bara slump och utförsätta händelser. Mm, nej, det finns ingen folkbildningssyfte med det där, va? Nej, det finns inga naturlagar här. Och ingen koordination? Noll. Nada, zip. Mm. Bra, då vet vi. Yep. Då är det en ny vecka och nya händelserika utsvämningar. Det vi skriver måndagen den 20 maj 2024 och dags för är måndags. Jag tror jag ska jobba som Scooby-Doo-monster. Mm. Ja, det hade du lätt kunnat göra. Ja, du kan skrämma massa människor genom ett enda ord. Man säger skuldmättnad. Ja, precis. Men det verkar så. Ja, det verkar så. Ja, faktiskt. Jag delade från den här Jens Nylander. Eller kanske först säger vi tack. Ja, det gör vi. Ja, det gör vi. Ja. Tack för allt ni gör. Tack för att ni finns. Tack för att ni fördjupar er och läser på. Och tack för att ni håller fanan högt för förståndet i det här landet. Ja, tack för att gå på Swish och Patreon. Och tack för att ni fördjupar er som sagt på karlnorberg.se. Och för att ni hakar på Telegram-tjänsten. Det är ni som är den förändring som vi tillsammans vill se i vår omvärld. Så enkelt är det. Och som sagt, var jag tillbringade större delen av helgen här med att arbeta med att tatuera folk. Ja. Och kalas där ute också. Jag är ännu mer tacksam nu för att ni finns. Ja. Fast ni vet det. Fort man gör ett nedslag i verkligheten bland folk så... vad glad man blir för att det finns andra. Ja, men eller hur? Ja. Det är lite sådär halv... Ja, det stås nog och vägs nog. Det är som det. Ja, det är det. Och det är klart med tillståndet i det här landet så är det klart att det inte blir så lätt, va? Det kan man väl säga. Och den här Jens Nylander som använder AI för att analysera årsredovisningar. Och det var ett energiföretag här, skriver han, att tog en årsredovisning misstag, frågetecken inom parentes, från ett tandläkarföretag för ett helt annat år och skicka in. Det registrerades så det var 6 år sedan. Jag har nu bearbetat cirka 4 miljoner årsredovisningar och kan nu visa på bristerna. Är inte det konstigt? Både ja och nej. Nej, det är ju inte konstigt för vi är det landet vi är, men det är fan samtidigt konstigt att det kan vara så här. Mm. Även i det här landet. Men sen är det inte så konstigt. Nej, det är ju inte det. Det där bolagsverk eller PRV som det hette förut då. Ja, patent och registrering. Mm. Ja, det ligger ju i Sundsvall nu med de här med bolagen, tillsynen där, så att säga. Mm. Är det någon med avsikt tror du? Eller är det...
Nej, det är nog en slump oplanerad grej det också. Ja, för det var inte så många eller restauranger som hade revisor i alla fall. Nej, det var inte skitmånga. Så var det ju. Men jag tycker det verkar jättekonstigt det här med det här energiföretaget och sådär. Alltså, inte hade någon revisor heller. Nej, det är ju också någonting. Det var 800 miljoner spänn. Verkar inte det liksom... Känns det som att föreningen auktoriserade revisorer, borde inte de liksom, borde väl de upptäcka, vad är det för en jävla fasoner här? Om allt vore som det ska vara så borde de ha gjort det. Ja, nu gjorde de inte det, så varför gjorde de inte det? Nej, de gjorde inte det. Varför gjorde de inte det, tror jag? Det kan också bero på att allting var som det skulle vara enligt andra intressen. Det är det som gör det så jävla märkligt. Ja, eller hur? Att det alltid är så. Mm-hmm. Ja. Ja, jag vet inte. Det är jättemärkligt. Ja. Skrupt. Ja. Och Viktor Orbán, han utropat slutet på västvärlden och han sa så här enligt uppgifter då: i år kommer vi att kunna avsluta den västerländska civilisationens era. Att sätta stopp för världsordningen baserat på liberal hegemoni. Den progressiva liberala världsandan har misslyckats. Den förde med sig krig, kaos och oordning. Ja, de senaste 100 åren har väl varit lite så. Ekonomisk kollaps och förvirring. För när världen då så småningom tröttnade på det här då, så på de här representanterna för den här så kallade liberala andan då. Och var de än dök upp så blev det ju bara skit alltså. Ja. Ja, de är helt enkelt inte lämpliga för uppgiften. De ser det här som du, lite som du är inne på. Det är helt enkelt inte vad de säger ska gälla som gäller. Det är något annat alltså. De ljuger alltså. De säger en sak och gör en annan. Ja, och nu är det så att de är fulla. Det ljuger man när man gör så. Ja, de är fulla av misstag och skyndar sig därför till sin egen undergång. Ja, det kan man väl säga. Det är väl det som är själva poängen med det här. Iran så ja. Orbán håller bra koll på det här. Jag hörde han höll ett tal där. Donald Trump, han var lite osäker på om man skulle se hans nästa presidentperiod som den andra eller tredje. Ja. Mm. Och det har han fört fram förut, det resonemanget. Mm. Han säger ju det att han vill ju inte ha resultaten av det. Han vill inte ha det att det är han som... Det kan man ju förstå. Ja, det är ju bättre Biden får de här 4 åren på det sättet. Mm. Ja, men så kan man säga. Jag tror historieböckerna kommer att ge Donald Trump alla 3. Ja. Ja, det tror jag också. Det är inte så mycket att be för faktiskt. Nej. Det ser ut så faktiskt. Ja. Ja... Jag vill säga just Ungern också, de blir ju EU-ordförande här, om jag förstod så. Ja. Sista halvåret här på 24. Mm. Ja, det är mycket märkligt allt det här alltså. Så det kan nog bli lite mer Ungern i år faktiskt om det gäller EU. Mm. EU, ja. NATO. Mm. NATO, EU. Ukraina. Mm. Valfusket verkar gått så där i USA, va? Ja, det gamla faktiskt. Det verkar ju som om ja, 2020. Det verkar som det finns dokument och så där som. Ja, det verkar som att 2020 års val kommer att slå in nu 2024. Det kanske är som Donald Trump säger då. Det är inte möjligt alls. Faktiskt. Att den egentligen är. Det har ju varit. Det har ju, alltså han är på sin andra presidentperiod alltså nu. Mm. Ja, men det ser ju inte så bra ut och det gäller ju som sagt då befolkningarna. Det handlar om opinion, ja. Mm, folkbildning, ja. Om man har opinionen med sig, då kan man göra en massa saker. Har man den inte med sig, kan man inte göra någonting. Och en annan sak också som jag tycker indikerar på att det skulle kunna bli lite rössel här nu till, det är ju det här med det ekonomiska systemet. Jag tror inte Donald Trump tänker tillträda som president och få ett ekonomiskt haveri i knät. Det tror jag han vill ha avklarat först. Mm. Jag tror att det är lämpligt att Biden får bära hundar ja, det också. Ja, jag tror faktiskt. Men vi får se. Nej,
Jag tror... Nej. Ja, det gjorde vi. Och jag menar, kineserna sålde ju av, jag kommer inte ihåg nu, men det var ju en flock med statsobligationer. Ja, men det finns ju en stor mängd ute på marknaden, så att säga. Inte minst i Saudiarabien, kanske. Det finns massor också. Och Saudi vill gå med i BRICS, och BRICS drar igång en ny valuta. Och... Ja, vad konstigt. Ja, det är mycket som är konstigt nu. Men det är väl så det får bli, antar jag. Ja, men om vi nu har ett ekonomiskt system som havererar och det behöver ersättas, ja, men då får vi bygga ett parallellt samtidigt och så. Ja. Och lär det gå bra för det tills alla fattar att vi ska nog hänga på det istället. Skita i det. Ja. Och tänk när till och med revisorerna här i Sverige låter bli att tala om att bolag på 800 miljoner storleksordningen inte har någon revisor. De märkte aldrig ingen enda revisor. Mm. De hade alltså gjort en jobb redan, så de behövde inte mer. Nej. Man får nästan intrycket av att då blir ju skattemyndigheten, jag trodde i alla fall att Bolagsverket och liksom skattemyndigheten och så där. Det verkar ju i så fall då är det inte, ja, det är i alla fall inte Bolagsverket som upptäcker anomalier i det här, eftersom de inte ens skräver. Nej, det verkar ju vara Jens Nylander som upptäcker det. Ja. Och han är väl ingen myndighet, så vitt jag förstår. Nej, eller hur? Ja, det är väl inte sluten med kriget i Ukraina heller. Inte riktigt så i media i alla fall. Nej. Jag vet inte liksom. Det verkar konstigt, som vi sa här för ett tag sedan, att det här med Zelenskis mandatperioden går ut idag. Är det idag när det Ja, jag trodde det var den 15, det trodde jag också. Ja. Men det verkar vara idag alltså. Jag är inte säker på att den ens har, om man ska vara riktigt kritisk. Men hur som helst i alla fall. Idag den 20 maj vid midnatt löper den femåriga mandatperioden ut för clownen från Krivoj Rog. De bröt mot all kommunikation före valet och tillskansade sig makten. Och de har inte så mycket val där längre, de har tagit bort. Och oppositionen har förbjudit och så vidare. Och han kommer förvandlas till en självutnämnd, ja, jag vet inte vad egentligen man ska säga. Det blir löjligt. Då blir det läget då. Och någon nyval har alltså inte hållits. Och ja, Zelensky är inte legitim president i Ukraina längre. Från och med idag alltså så är han en usurpator, alltså egennyttig plundrar helt enkelt. Även enligt Ukrainas stympade konstitution efter Majdan, och alla hans ordrar då och dekret har ingen juridisk bärighet alls längre. Och alla personer och formationer som är lojala mot honom är inget annat än medbrottslingar till den olagliga regeringen. Och trots det här då så råder ingen tvivel om eller tvekan om att han för de västerländska uppdragsgivarna kommer att förbli legitim exakt så länge som det behöver. Och jag tror inte det är så länge till, för det går inte längre. Ja. Inuti själva Ukraina, det här med inrikespolitiken där, är befolkningen splittrad och fördelad. Ja, och det talas inte om någon konsolidering, varken negativ eller positiv. Därför måste den här blodiga showen gå vidare, åtminstone fram till nästa Majdan av den så kallade independence, organiserad av västerländska intressen då. Ja, vad ska vi säga, Victoria Nuland? Och... Ja. Jag ser inte det inlägget. Nej. Var det Victoria som... Nej. Nej, jag bara... Nej. Ja. Det där. Vad hon ska säga och vad vi ska säga om henne och hennes... Ja, jag vet inte riktigt, men det är väl nästan så hon hamnar i den här karteringen av skådespelarklassen. Ja. Tyvärr, för jag gillar att tycka illa om henne. Hon var lätt. Ja, det var lätt alltså. Inte svårt alls. Man kan säga så här... Det pedagogiska uppsåtet hade valt väl där alltså. Så är det. Alla blev arga. Vi får jag se. Ja. Vi får jag se. Och ja, det är mycket med AI nu här också. Hur ska det gå med AI egentligen? Det ska gå bra med AI. Kommer du sno alla jobb?
Ja, rätt då bara. Mm. Faktiskt. Irans president och utrikesminister sägs ha omkommit enligt uppgifter av en helikopterkrasch mellan gränsen mellan Azerbaijan och Iran. Mm. Det är god kväll, ja. Mm. Undrar om inte de här flinande mullorna är lite med på det här ändå? Det är inte alls helt omöjligt. Det ska man definitivt inte utesluta. Nej. Nej. Men det var ju som någon skrev i någon kommentar och såg jag tidigare på att det där är ju ett väldigt bra sätt att kliva åt sidan på helt enkelt. Mm, mm. Är det? Så är det. Men med det sagt så han kan mycket väl. Jag vet inte vad som har hänt. Inte alltså. Jag heller. I det här läget och med så här lång framförhållning som de motverkande krafterna har visat sig ha hittills. Jag är inte helt säker på att djupasaten lyckas med någonting. Mm. Nej, det är man nästan helt säker på att de inte lyckas faktiskt. Faktiskt, ja. Men vi får se som sagt. Mm. Iran är ju ändå inte lite av en nyckel i allt det här. Liksom. Nej, det kan man säga. Det spelar ganska stor roll där i Mellanöstern-situationen. Ja, för hela det här kittet med atombomber och kärnvapen. Ja, men kanske det är så att mullerna är en konstruktion av samma gäng som konstruerar Shah-figurerna. Det är inte bara kanske, det är så. Kanske religion är vad det är och har varit länge. Ja, det gick ju med Reza Shah och hans son, den gamla Shahen och hans son. Det var ju en sak då, Pahlavi-familjen där. Mm. Men sen så vart det muller. Sen att det muller då. Mm. Och svarta soptunnor på brudarna liksom. Ja. Ja, lite sekteristisk extremism helt enkelt. Något lite så fanatism helt enkelt. Ja. Ja, konstigt alltså. Jättekonstigt. Mm. Och Taiwans president är den nya manar Kina och sluta med hot och dumheter i största allmänhet och han svors in då i måndags i dag alltså. Men och, ja. Om jag såg också i parlamentet. Det var ju fullt slagsmål. Mm. De tog någon snubbe och kastade han över ett bord. Så han landade på huvudet. Fick åka till sjukhus. Och någon bröt några revben. Och såg en hatt på Twitter. Det var fullt kalabalik i det parlamentet. Ja, konstigt. Prim tecknar nytt låneavtal med om cirka 2,8 miljarder kronor med Svensk Sportkredit och Kredit Agricole Corporate and Investment Bank. Ja. Lånet omfattas av Riksgäldens program för gröna kreditgarantier. Det framgår av pressmeddelandet. Du, det där Prim alltså, det där Al-Amoudi där, satt inte han länge på hotellan? Han bodde länge på hotellet, sa du. 435 dagar på Ritz-Carlton i Riyadh, vill jag minnas. Ja, yeah. Man nästan med roomservice eller gittet. Ja, ja, precis. Ja. Han lämnar nog inte rummet så ofta på den tiden. Jag tror inte. Ja. Den där Al-Amoudi då, vad är det för figur? Kommer du ihåg något om honom? Ja, ja, han var lite jobbig för första början, va? Mm, det kanske man, ja. Men jag tänkte mer om. Ja, säg vad du kommer ihåg. Ja, nej, det är ju, nu kommer jag inte ihåg riktigt vilket företag han börjar med. Man kan bara säga att han vet ju vem familjen Wallenberg är. Ja, men det vet han, va? Ja, visst. Mm. Men han börjar väl i byggsvängen, tror jag. Ja, det var möjligt att vara där. Han ja. Det kommer inte ihåg, men så är det säkert. Stora byggföretag i Saudi byggde man väldigt mycket. Mm. Ja. Mm. Just det. Och då var det svenska underentreprenörer i de där byggena. Mm. Och sen gick det bra för han på börsen, förstår du? Ja, det förstår jag. Det gjorde. Mumma. Ja. Primus Sverige. Och jag menar, Saudi och svensk bygge och underjordiska vapenfabriker och bla bla bla. Det finns ju nu som helst. Ja, Primus Sveriges största drivmedelstillverkare. Mm. Det kan vara bra att komma ihåg det här. Och ägs av den saudisk-etiopiske mångmiljardären Mohammed Al-Amoudi kommer fram där. Ja. Nu när Prim ska ställa om till storskalig förnybar drivmedelsproduktion anser drivmedelsföretaget att avser de att teckna ett låneavtal som ska 240 miljoner euro motsvarande 2,8 miljarder kronor med svensk sportkredit alltså. Ja. Och det här är gröna kreditgarantier. Du, är de här drivmedlen som är gröna där, är inte det sån här miljödiesel och sånt? Och så är det inte sån här miljö? Det är miljödiesel och sånt, va? Ja, miljödiesel, ja, det ska du vara förmodligen. Mm. Ja, ja. Men du, en annan så jag fattar inte det där riktigt alltså.
med miljödieseln. Jag vet ju, vi har ju en gemensam bekant, och jag, som han skriker tjublå. Han bara skriker när man, han börjar bli, liksom göra stora gester och med det sig under. Han bundrar när man kommer in på det. Ja, men det är så kan man säga. Så kan man säga. Så här, alltså. Men vet du, jättekonstigt. Alltså sådär. En sak som man alltid tjatar om, att det växer alger i den här dieseln. Alltså. Ja, men i rena petroleumprodukter, eller är det kanske skillnaden då på den här grön diesel och den här, vad ska man säga, fossildieseln? Fossildieseln, ja. Det verkar ju också vara som att verkningsgraden på den här gröndieseln, den är mycket sämre. Och, men det kan man ju, nu kan man ju ta hänsyn till då för, ja, för utsläppen blir annorlunda också på det här. Man, ja, det, fast det är inget bättre på något vis. Det är sämre snarare med den här miljödieseln då. Det verkar hon. Jättekonstigt då. Alltså. Ja. Ja, och de dricker mycket mer diesel, för brännvärdet är mycket sämre på det där. Ja, ja visst. Du får alltså ett sämre bränsle till ett högre pris. Vad det verkar. Jo, men det verkar ju konstigt. Ska man ha sallad i bränslefilterna då liksom? Om motorn fungerar så tar jag gärna sallad i det, men om det inte fungerar då skiter jag alltså i det. Ja. Det är inte mer med det. Ja, jättekonstigt alltså. Så jag vet, jag misstänker att det finns massa teknik som är hindrad av patent. Så vi kommer nog få se en ganska ordentlig teknisk utveckling i framtiden. Både av förbränningsmotorer och annat. Fast framförallt så tror jag den här miljöprylen är, ska man säga, den kommer att dö. Den andas lite så att lämtar. Den kommer att dö fortare än miljön kommer att dö. Så kan vi säga, ja. Precis alltså. Ja. Faktiskt. Klimatet lär att leva klimatförhållelsen. Ja. Ja, jag tror det. Och dessutom verkar det ju vara som att det här oljan på något vis är cyklisk. Den bildas igen alltså. Ja, det verkar faktiskt så. Det gör det. Men det, ja, vad ska man ens säga? Fossilbränsle. Helvete vad dinosaurierna måste ha funnits här som dog alltså. Ja, det där är ju väldigt, väldigt konstigt alltså. Det är en fråga, men det är inlägg. Du tydligen tittar, är det något du har postat? Är det inte, för jag har Nej, det är inte jag som har postat. Jag tryckte jag på en gilla där bara. Eller jag delade bara på en som hade taggat mig. Så det var. Ja, lite så, det kom inte fram. Nej, men däremot kan man säga, men min Facebook, den är ju jättebra nu. Yeah. De här siffrorna, de har tredubblats. Visserligen har ju då antalet reaktioner minskat, men ja, men å andra sidan så tror jag vi mer i verkligheten när vi egentligen håller vi på fortfarande ungefär som på Kent Värnes dagar, så alltså, jag tror det är ungefär så. Ja. Det är det faktiskt. Och RTs chefredaktör Margarita Simonian. Margarita. Ja. Mm. Och hon säger att den här helikoptern kraschade då olyckligt då på grund av dimma, och Fico, en galen gammal man, blev skjuten i magen av Olof Palme, och ja, Kennedy, det var bara liksom, ja, sånt som händer. Shit happens. Ja. Vad kan man säga alltså? Men hon säger också att sånt här brukar oftast hända då när det finns de som ligger bakom. Hon kallar dem för masters of shit. Det blir lite så. Inte bara lite så, det är verkligen det verkar vara så att omständigheter kommer till förberedelse i de sammanhangen. Absolut. Ja, det verkar finnas opinionsbildningssyften bakom på något vis. Ja, det är verkligen. Hon verkar dessutom veta om detta. Ja, Ian undrar om hur många av alla dessa politiska mord de senaste 50 åren som är utförda på riktigt, eller om de är iscensatta. Ja. Och iscensatta är de ju allihop, som jag menar, om någon dör på riktigt eller inte. Ja, Palmen visste helt säkert vad hans anfäder pysslat med, att han sedan redan 1975 avskaffade tjänstemannansvar. Var det 75 och 76 kanske, men det vet jag inte. Ja, det spelar roll då. Kanske fanns en underliggande tanke. Ja. Kanske. Om underrättelsetjänsten hade velat att Palme, Fico och Kennedy skulle dött, ja, förvisso, men på
ett mindre spektakulärt sätt. Ja. Nej, jag vet inte. Jo, vill man inte skapa, eller det handlar ju alltså som sagt om opinionsbildningen, va? Mm. Vill man inte ha så mycket opinion, då gör man saker och ting lite mer diskret. Ja. Vill man ha en opinion så måste man ju göra det mindre diskret. Ja. Ja, det är konstigt det här. Och så Greta var och stöka och hotade att sittstrejka på någon väg, va? Oh nej, oh nej. Ja. Så en flyguppvisning med JAS Gripen under den årliga veteranbilsutställningen på Tjolöholm. Har ställts in. Arrangörerna mottagit anonyma hot från klimataktivister var Greta och gänget. Alla är besvikna, säger evenemangsgeneralen Fredrik Dahlgren. Alla, det är många det. Mm. Jag tror inte klimataktivisterna är besvikna. De måste vara en del av alla. Mm. Ja, nej, det ska inte vara så. Fast några kanske är sura på klimataktivisterna då. Några kan vara sura på dem, ja. Ja. Så är det säkert. Mm. Mm. Man kan väl säga att de har mindre vind i seglen än någonsin. Ja. Mm. Och som sagt, det verkar gå bättre och bättre för Facebook på några sätt och andra kanske inte så. Men hur som helst så verkar då, ja, så att Meta satsa på att vägen till makten går via gratis AI. Och jag vet inte vad man ska säga om det där, men det kan ju vara så att Elon Musk inte är riktigt sån skarping, alltså intellektuellt, som har. Han kanske bara är liksom en, vad vet jag, nickedocka liksom. Skulle ju kunna vara så. Ja. Då tror jag faktiskt Zuckerberg är mer lämplig för den rollen. Mm. Men jag vet inte. Det... Vad sa jag då? Du sa Musk. Ja, Musk, ja. Mm. Ja, precis. Kanske Zuckerberg är lite också så. Alltså, finns det någon här på planeten som när han visar sig som får mig att överväga tanken på att det finns redan robotar? Så är det fan med Zuckerberg. Han har alltid gett ett omänskligt intryck på mig på något sätt. Maskinellt intryck. Ja. Men med det sagt så, alltså, det där... Det kan jag inte skylla på honom, det är min. Jag vet inte riktigt. Men Musk, han verkar vara liksom lite gott. Han är över och sen tillbaka då på något vis. Men dumsuck, han verkar mera liksom upp mot staketet med ryggen liksom. Och kan man vet inte. Men det kanske är så att det måste tas så i steg liksom. Det skulle mycket väl kunna vara så. Mm. Ja. För det är väl inte så att man har ansett att men det är så jävla dött med Facebook, så jävla litet, så vi skiter i det. Mm, vi droppar det, va? Nej, så är det inte. Nej. Man skapat något sånt stort omfattande för sen bara dumpar det liksom. Möjligtvis man formaterar om det här, jo, men, men dumpar det rätt åt. Nej, det tror jag inte. Nej, det tror inte jag heller. Och AI där kanske... Kopplat till Facebook. Mm. Mm. Och öppna identiteter. Mm. Bör det likna något? Ja. Alla kommer ju inte gilla det. Nej. Mm. Det kommer de inte att göra. Men det är ju synd för dem. Bara de får gilla vad de vill eller inte själva. Det är deras egna problem. Och jag vet inte. Ja. Jag vill helst på grock om jag ska vara ärlig. Jag tycker det verkar vara den bästa. Ja. Och, men det är ju det där problemet ändå trots allt och i det här. Och det är ju det att de måste finnas inom ramen för telekominfrastruktur. Det är ju den grejen, ja. Ja. Mm. Och det skiljer ju sig Musk och Zuckerberg lite grann. Ja, de gör ju det. Ja, det är faktiskt. Zuckerberg. Där är Musk mera otadlig, så att säga. Så är det faktiskt. Mm. Gott att komma ifrån. Men den dammsacker på en lägre nivå helt enkelt. Ja, men så ungefär. Det just. Så liksom. Ja. Ja, han har en stor båt som retar många tydligen. Ja, jag har sett det. Åka förbi i flödet också och köpt några nya. Mm. 5050 ton, va? Ja, kommit ihop så, men det var utstöddigt. Kräk. Om den ens finns, båtjäveln, det vet man inte heller.
Så är det också, va. Men den fyller sin funktion opinionsmässigt, helt klart. Så är det ju faktiskt. Ja, menar fan Sacken, men han är ju klimatkämpe, klart. Och den där, jag kommer inte ihåg, den var ju full med dieselmotorn. Som det växte alger i takt. Ja, jaha, och Irans president är alltså död där, och Christer Larsson, han tycker det var konstigt att just helikoptern med presidenten kraschar och inte någon av de andra två i konvojen. Ja, det var slumpigt, kan man säga. Faktiskt. Ja, det får man nästan säga, va? Ja, det tycker jag. Man kan säga maximal otur typ för landets ledning. Men så, du, det här är glasstider, och jag som är gammal glassfabrikör då, och så, alltså, jag förstår inte det här, alltså, priser på glass har stigit mer än konsumentprisindex, KPI-inflationen de senaste åren, enligt Dagens Nyheter. Priser på en Magnum har ökat med 25% sen sommaren 2021. Och förklaringen är högre tillverkningskostnader, hävdar GB-glassägare Unilever i en kommentar till tidningen. Från Sia-glass är tongångarna liknande, alltså. Vi var tvungna att göra det. Det gjorde i princip hela Livsmedelssverige, säger vd Stefan Karlsson. Alltså, jag fattar inte det där riktigt. Var det så mycket pengar ute i cirkulation då, så att Så priserna, de var tvungna att höja priserna för den sakens skull. Ja, det är exakt så faktiskt. Annars köpte de slut på alla sakerna. Ja, exakt så är det faktiskt. Folk hade för mycket pengar helt enkelt, som är tvungna liksom att höja priser för att varorna ska räcka till alla. Det är exakt så. Ja, det är svårt det där med inflation och prishöjning. Alltså. Jättekrångligt är det faktiskt. Ja. Oh ja. Nej, det är ett mysterium helt enkelt. Folk är helt mystifierade när de tittar på det här. Ja, eller är det så att de höjer priserna och sen så måste man göra mer pengar på något vis för alla ska ha råd med glass? Om de nu höjer priset, då är det bra om man gör mer pengar. Så är det ju naturligtvis. Men systemet som sådan kanske kräver att det blir mer pengar av någon anledning. Kanske av någon anledning, det. Som jag sa, det är väldigt mystifierande det här. Vi kanske skulle fråga på i. Ja. Magdalena. Nej, jag vet inte. Nej, jag har ingen. Men hur som helst, nu är glass ganska gott faktiskt. Men det är nog fan godare utan etylon. Vad heter det? Etylenoxid, ja. Ja, och vem kan det annars vara, ja? Och det är jättekonstigt så här, Estlands premiärminister Katja Kallas som säger så här: Ryssland använder massmigrationen som ett vapen för att skaka om och splittra Europa, larmar Estlands premiärminister. Det är bara den här massmigrationen, den finns bara där att bero på ingenting. Ja, dels det och dels det. Det är nästan lite grann som priser på glass och såna här grejer. Den existerar bara, eller? När platserna i de här länderna ändå blir lediga och det inte finns något annat, då är det bra att en del människor ställer upp för länderna i frågan och man kanske exploaterar lite naturresurser och såna grejer. Det är ju schysst faktiskt. Ja, men se till att de har jobb liksom. Exakt. Jag måste fan tänka på jobben. Ja. Hur ska de annars kunna försörja sig där? Nej, men precis. Det har du en poäng, alltså. Ja, utan oss så går det åt helvete. Ja. Utan företagsintressena. Ja, nej, det där är konstigt alltså. Men hon verkar ju helt... Om inte hon är skådespelerska, alltså, då beklagar jag verkligen henne. Alltså. Ja, men lite så är det väl, va? Ja, inte bara lite. Så jag lägger faktiskt in en kommentar där också och hittar på Twitter då från henne att... Där hon säger att alltså, om Ryssland förlorar, det är inte bra, vet du. Det ska helst, Ryssland ska brytas upp i massa små grejer och hej och det är det absolut bästa. Man bara, men hon håller med, om man säger så, it's not so bad, säger hon, if a big power becomes much smaller. Fine, visst.
Jag skulle vilja se en stor makt, ett par som man blir mycket, mycket mindre. Framförallt skulle jag vilja se dem bli exponerade. Men är det inte en risk då med de här globala företagen som rör sig fritt över gränserna överallt och har gjort det? Kallas verkar inte bry sig så mycket om det. Nej, verkar inte det. Och det är svårt att tro att hon har missat det och kan inte ens föras det kommer igen nu. Som estniska. Ett land där man har en bra säkerhet för affärerna genom det juridiska systemet. Hon har missat det, säger du. Hon har missat det. Ja, det kan vara så. Alltså. Du tror så gott det om det. Det kan vara så. Ja. Men det är nog inte det första alternativet man ska tro. Nej, jag tror inte det. Det är inget jag rekommenderar. Nej. Och jag vet inte. Så kommer en jättekonstig artikel för Svenska Dagbladet. Jättemärkligt. Alltså. Ja, målet att du övertygar om att alla ljuger. Ja, jättekonstigt. Det har att göra med tidningarna och medier. Ja. Här måste man tänka till lite faktiskt. Ja. Mm. Och det kan finnas de av journalistikens eller journalisterna eller de presterade som är bara belästa busar. Alltså. Men det kan ju de förklara själva i så fall. Att de inte har fattat bättre. I så fall, ja. Ungefär som Tucker Carlson sa. Ja, han sa ju liksom att jag trodde så här. Och det var helt fel. Ja. Ja. Och fine. Då så. Jag menar, jag sitter i samma sida. Jag trodde en jävla massa saker som jag inte tror längre. Mm. Men kanske det är så här att det här är till för att liksom skapa, om inte utgör en anmaning, så i alla fall skapa ett anslag till att vi kan kanske gå den här vägen istället, det verkar bättre. Ett miljö och ett klimat för en annan väg. Ja. Juan Moreno avslöjar tidernas största journalistbluffa. Ja, höll på att bli sparkad på kuppen. Det verkar liksom, varför jag associerar så, det är därför jag tycker det är samma hyckleri ungefär. Så. Ja, men det är samma. Det kan man nog säga, ja. Ja, samma modus operandi. Ja, då, hela tiden så. I veckan besökte han Sverige med sin bok Den ljugande reportern och tipsade svenska journalister om hur de ska hantera SD-anklagelser om lögn. Ja. Hösten 18 var en svår tid för frilansjournalisten Juan Moreno och hans uppdragsgivare, det prestigefyllda tyska nyhetsmagasinet Der Spiegel, hade gett honom i uppdrag att skildra den flyktingkaravan som var på marsch genom Mexiko i hopp om ett nytt liv i USA. På andra sidan gränsen skulle tidningens stjärnreporter Claes Relotius följa med ett medborgargarde på jakt efter migranter som lyckas ta sig förbi gränskontrollanterna och drogkarteller. Nu är inte jag säker på att ta sig förbi gränskontrollanter och drogkarteller. Ja, jag vet inte. Hela det där verkar vara samma liga på något vis. Alltså. Det verkar som gränskontrollanterna verkar jobba som det är tänkt. Alltså. Och i alla fall... Ja, och drogkartellerna, det verkar vara liksom konstigt det där. Ja, materialet skulle sen fogas samman till ett stort reportage i tidningen. Det var bara ett problem. Juan Moreno hade upptäckt att Claes Relotius, en del av reportaget, innehöll felaktigheter. Kanske lögner rent av alltså. Han försökte få sina chefer, redaktörerna i Hamburg, att ställa in publiceringen förgäves. De trodde inte på mig, de trodde på honom, säger Juan Moreno och när vi möts på tyska Göteinstitutet i Stockholm. Göte var en stor pöt. Ja, han är här för att lansera sin bok Den ljugande reportern, som nu sent om sidor har getts ut på svenska, en bild. Och Relotius var redaktörernas favorit. En chefredaktör har beskrivit honom som Der Spiegels framtid. Han fick alltid tag på rätt folk. Så där, ja. Leverera gång på gång enastående reportage. 4 år av 5 hade han belönats med Deutsche Reportpreis, Tysklands motsvarighet till Stora journalistpriset. 4 gånger. Priset är lika på 5 år. Ja, priset är lika svårt att få som en Oscar i filmbranschen, säger Moreno och spelar imponerad. Ja. Relotius poserar med en av sig många priser på bild då. Ja. Reportaget om flyktingarna på mars och medborgargardet på andra sidan gränsen gick i tryck. Men Juan Moreno hade baktalat stjärnan Relotius och han var ute i kylan då.
Kontraktet med Der Spiegel mer eller mindre uppsagt. Med viss besatthet satsade han därför allt på att överbevisa sina chefer om att det var han som faktiskt hade rätt. Mitt namn stod där under artikeln, min byline, det var min journalistiska heder som stod på spel. Conny, kära vän. Ja. Begreppet journalistisk heder. Det reagerar man på, ja. Oh. Man kan väl säga så, ska det finnas en sån så då krävs det journalister som visar framfötterna lite mer om vad som har gjorts väldigt, väldigt länge. Ja, oh, det kan man nästan säga. Va? Det anser jag inte. Jag kan motivera varför också. Ja, han reste i alla fall då till USA tillsammans med en vän och fotograf och sökte upp de personer som Relotius hade hävdat att han hade träffat. De gjorde videoinspelningar och dessa personer fick avge vittnesmål om att de aldrig tidigare träffat någon reporter från Der Spiegel. Personerna i Relotius del av reportaget var uppenbart favoriserade och plagierade från andra journalisters arbete. Nu skulle väl ändå redaktörerna i Hamburg inse att de hade att göra med en lögnare. Nej. De trodde inte på mig, de trodde på Relotius i alla fall. Mm. Men också kanske, eller också kanske det fanns rena ägardirektiv. Det var väl, vad sa han då? Den där, det var inte han som sa det, det var någon annan som sa till honom förresten, den där chefredaktören på Svenska Dagbladet, vad hette han? Torekull, ja. Bertil Torekull, ja, precis. Ja. Mm. Och det var någon han där, osynlig han, ja. Wallenberg sa rätt upp och ner till honom, det var den gamla Peter. Vi kan inte ha en chefredaktör som inte förstår och lära journalisterna vilken hand som föder dem, och så fick han sparken på stående fot. Ja. Och jag menar, om de nu om de kunde hantera en chefredaktör så, men då har det inte varit så lätt att vara ärlig journalist i det här landet. Nej, då kanske man skulle göra som advokaterna där, va? Ta ett annat jobb. Till exempel. Ja. Och ja, hur som helst då så den här journalisten då som inte blev trodd här, och så trodde de på Relotius, så då fick han frågan hur mycket du betalar dem för att säga så här. Precis, kommer någon som någon slags självklarhet, är det så att det går till så åt andra hållet också då, alltså, du får betala. Verkar, ja, det var ju tydligen ett alternativ man kände till om att man kunde göra så. Ja. Men då till och med en sak nu. Ja, inte åt andra hållet där. Det är hela kontentan i hela det där. Vem ljuger? Ja, men under sitt arbete att granska Claes Relotius faktauppgifter hade han också börjat hitta konstigheter i andra tidigare reportage. Ett handlade om den amerikanska fotbollsspelaren Colin Kaepernick, som blev världsberömd för att knäböja under nationalsången i protest mot polisvåld och svarta amerikaner. Till saken hör att Kaepernicks föräldrar är vita. De hade adopterat honom. Alla medier ville ha en intervju med honom, men de fick ingen. Ja. Utom Der Spiegel. New York Times fick inte storyn, men Claes Relotius fick den. Ja, Relotius arbetade strategiskt med sina lögner, och i det här fallet hade han lyckats övertyga Der Spiegels redaktörer om att Kaepernicks föräldrar bara ställde upp på ett villkor. Att artikeln enbart skulle publiceras på tyska och endast i papperstidningen, ingen digital publicering. Ingen översättning till engelska, vilket annars är vanligt. Detta var Relotius sätt att se till att texten inte skulle få uppmärksamhet utanför Tyskland, där bluffen annars med största sannolikhet hade avslöjats. Juan Moreno ringde upp fotbollsspelarens advokat i Los Angeles som ilsknade till eftersom Der Spiegel uppenbarligen hade publicerat en intervju med hans klients föräldrar, trots att tidningen inte hade fått tala med dem. Jaha. Ja. Der Spiegel hade kontor i USA och har därför att svara på också inför den amerikanska lagstiftande församlingen och så vidare, och lagen då framförallt. Utsikterna att bli stämda av idrottsstjärnans advokat bidrog sannolikt till att cheferna på Der Spiegel till slut insåg att de hade att göra med en lögnhals och bedragare. Den 19 december 18 gjorde Der Spiegel sin mest smärtsamma publicering genom tiderna, berättelsen om den briljanta och mångfacetterade prisade reportern Claes Relotius. Han var i själva verket en lögnare. Han hade fabricerat personer, händelser och citat och på så sätt lyckats lura Tysklands kanske mest inflytelserika
redaktioner. Det är ju lite grann så där att visst, det kan finnas belästa busar som inte begriper bättre, men då är man ju medveten om det. Alltså. De som ändå har hållit allt det här bakom ryggen, de kan ju säga då att jag fattar inte bättre. Och sen ska man ju dra utifrån det dra slutsatsen att ja, då kanske du inte heller är skickad att hålla på med det du gör. Alltså. Nej. Eller så bättre. Men nu när du fattar någon, men då så. Då ändrar du beteende då. Ja. Jättekonstigt alltså. Och enligt Juan Moreno var det då avgörande att Der Spiegel och inte någon konkurrent avslöjade Claes Relotius. Ja, det är ju konstigt. Det skulle ha blivit katastrof annars. Andra medier skulle omedelbart kastas över historien och Der Spiegel skulle till att börja med att försvara sin stjärnreporter, säger Moreno. Genom att vara den som publicerade historien om Relotius bluff minimerade Der Spiegel skadeverkningarna och ändå blev de omfattande. Vi pausar. Ja, men mindre omfattande. Jag förstår inte det här mediala förtroendet hos världens bevakning. Nej, men du kanske tänker så här. Vad är vägen framåt nu då? Mm. Är det här kanske en väg i det? Det måste det vara. Du måste ju exponera media för vad det är och vad det har gjort och hur det har fungerat. Så det här måste vara vägen framåt. De kanske måste erkänna. Ja. Eller gå under. De kommer ju gå under oavsett, men det blir mindre smärtsamt om de erkänner, då kan de fortsätta. Ja, det där är mycket intressant alltså, i Svenska Dagbladet nu också. Ja, skandalen slog hårt mot förtroende för journalistik överhuvudtaget. Ja. Sök på Relotius på X så får du en massa träffar om fejknyheter och fejkjournalister. Relotius har blivit ett skällsord för journalister. Ja, vi har ju sagt det lite grann om advokater, journalister, alltså folk i rättsväsendet, bankdirektörer, politiker. Politiker naturligtvis, ja. Det verkar samma gäng alltså. Ja, jag kommer också, när man läser det, jag kommer tänka på han också, fan heter han Ullkott eller någonting va? Ja, tysken där va? Ja, man, några år sedan liksom, han gick ju dog sedan också. Ja. Men nej, det är helt igen, alltså det är helt förvånande att media kan åtnjuta ett sånt förtroende som de trots allt har i de breda lagen. Det är ett blint förtroende nästan va? Ja, det kan man nog säga, ja. Det måste vara blint fan alltså. Den här Moreno, han är lite brydd över vad det är som får människor att tro på fejknyheter. Även när lögnerna är uppenbara. Ja, det kan man ju fråga sig i vår bransch. Ja. Alltså. Varför ger de sig inte bara? Nä. Men det är svårt att svälja den här förtreten. Alltså. Han drar en historia om en rysk man bosatt i Tyskland. Det är bra att det är en rysk här. Alltså. Han sitter i sin väl uppvärmda lägenhet och tittar på hos den ryska tv-kanalen RT:s rapportering om att tyskar fryser i sina hem eftersom de inte längre köper rysk naturgas. Och tror i sitt tempererade hem på den falska rapporteringen. Ja. Det går inte en vecka, ibland inte en dag utan att jag talar om Relotius. Ofta får jag få samma fråga. Så nu vet jag hur det är att vara en politiker, säger Moreno. Ja, konstigt. Ja, å andra sidan säger han, det var så att många läsare och lyssnar och återvänder till traditionella medierna under coronapandemin och när det ryska anfallskriget mot Ukraina inleddes. När det verkligen gäller, då vet man vad som är sant och vad som är falskt. Hälften av de amerikanska väljarna må vara beredda att rösta på Trump, men jag tror inte att de skulle köpa en bil av honom. Nej, innerst inne vet de vad och vem som går att lita på. Ja, det är väl det som är själva grejen med lögnen, att den ska bära så att säga. Vårt samtal glider in på det som Sverige har varit så upptaget av på sistone. TV4-programmets Kalla faktas granskning av Sverigedemokraternas kommunikationsavdelning och partiledaren Jimmie Åkesson. Hans påstående om att i själva verket är TV4 och journalisterna som sprider desinformation.
Ja, den här typen av partier jobbar på det här sättet överallt. Oavsett om det är i Vox eller Vox i Spanien eller Nationell Samling i Frankrike eller Alternativ för Deutschland i Tyskland. Deras mål är inte att övertyga om att de inte ljuger, utan målet är att övertyga om att alla andra är alla ljuger. Partiets fiende är sanningen. Mm. Ja, jag säger ju inte emot i det fallet. Alltså, jag har ingen liksom... jag ger inte så mycket för de partierna som finns inom ramen för parlamentarismen i väst överhuvudtaget, eftersom de inte, de bryr sig inte om det moderna krigets tre beståndsdelar helt enkelt, och de bryr sig definitivt inte om ekonomin. Nej, nej. Ja, det gör de inte på det sättet de borde. Nej, just det, så kan man säga. Mm. Ja. Journalister bör, menar han då, inte gå i den här fällan då. Det hela är enkelt, ta inte ställning. Din vän är sanningen. Ja, det kan man ju säga. Alla har ju sin egen sanning. Men det ja. Där med sanning och verklighet är fortfarande ett problem på sina håll, tycker jag. Det kan man säga, ja. Så är det. Om du, ja. Kör på. Ja, om du är en ung och woke journalist är det lätt att skriva om vad som är fel med en högerextrem galning. Och det ska man skriva om. Men ditt uppdrag är inte att sälja in vad du tror är rätt. Även om ditt parti gör något fel, skriv om det, säger Juan Moreno med en fas. Det vill säga helt olika det som Claes Relotius gjorde. Han berättade inte om sånt läsarna inte visste om, utan bekräfta vad läsarna redan trodde sig veta. Och för detta älskade hon hans historia honom då. Dessvärre var det lögn alltså. Ja. Men det är exakt så. Mm. Det håller du själva essensen i dagens eller den moderna journalistiken. De berättar bara det som bekräftar det som folk redan har så vet. Ja. Och vad gör då Claes Relotius idag, snart 6 år efter hans egen tidning rapporterade om hans lögn? Jo, tyska medier meddelade i höstas om att han har fått nytt jobb där han återigen får skriva. Han är copywriter på en reklambyrå. Ett perfekt jobb för honom. Där kan han skriva sina historier. Snygg avslutning. Ja. Reklambyrå, ja. Ja. Ja, det där är ju konstigt, Conny. Både ja och nej. Nej, det är inte bara nej, tror jag faktiskt. Det känns som att vi har kommit någon vart när det blir så där i alla fall. Ja, absolut. Definitivt. Ja. Det får man ändå lov att säga. Ja, men det får man säga. Men sen är det ju lite så, för just med media, i alla fall svenska, och så här, de både tror och inte tror på det. Media. Mm. Jag fattar inte hur de får ihop det. De vet att media ljuger, men inte alltid jämt hela tiden. De läser bara det som de inte ljuger om då, eller vad. Det är jättekonstigt. Mm. Ja, Ryssland beslagtar bankens tillgångar i Göteborgsposten, minns han, är det? Mm. Visst var det oväntat? Ja, verkligen. Ja, absolut. Ja. Kan det vara planerat om de här tecknade jobbarna? Nej. Nej, det blir inte mer oplanerat än så är. Ja, man kan säga att det ser nästan ut som att Ryssland köper bra pengar för dåliga. Ja, det ser nästan ut som. Man skulle kunna se det så. Ja. Gammal. Ja, det verkar konstigt alltså. Ja, jättekonstigt. Ja, Deutsche Bank förlorade tillgång av 239 miljoner euro. Mm. Ja. Ja, det blir ju någon miljard här och någon miljard här. Det plockar snabbt på. Ja. Ja, hör du. Och ja, det var ju en räcka grejer igår som jag tyckte var lite speciella. Så, och ja... Turkiet till exempel då. Efter exempel med Ryssland, Kirgistan, Ungern och Georgien överväger man nu att anta en egen version av lagen om utländska agenter. Ja, de har väl lite erfarenhet. Är det lite... Ja, det har de. Georgien är lite OS just nu på grund av det. Ja,
Precis. Paketet förväntas presenteras för den stora nationalförsamlingen, Turkiets parlament, alltså, i slutet av lagstiftningsåret, den 1 juli 24. Och innehåller en lagändring som skulle kriminalisera vad den kallar för agenter för utländskt inflytande, vilket utökar definitionen av spionage och spionera på andra. Kritiker och människorättsförespråkare säger att förslaget syftar till att begränsa yttrandefriheten och är bara ytterligare en juridisk ursäkt för att regeringen att kunna påverka civilsamhället och allmänheten. Jag vet inte, börjar inte de här jävla klyschorna blir lite utnötta, urvattnade? Börja. De bara skriker mänskligt. Det var du utsläpp. Ja, ja. Nej, visst, nej, visst. Skriker de inte miljö så skriker de sexuell intolerans eller yttrandefrihet. Ja. Mm. Ja, och Ryssland utvisar Storbritanniens militärattaché från Moskva. Mm. Okej. Ja, utrikesdepartementet säger att Adrian Kogil måste lämna Ryska federationens territorium inom en vecka, kom igår alltså. Enligt ministeriet ringde han den 16 maj en representant för Storbritanniens ambassad och uttryckte sin protest mot det fientliga beslut som fattades av landets regering den 8 maj mot den ryska ambassadens militärattaché i London. Ja. Och nu börjar det stönas och stånkas i tyska parlamentet också. Ja, då 75 år av den här grundlagen då, frihet istället för grön auktoritarism. Mm. Det verkar bli lite konstigt alltså. Ja. Och den här madammen då, vad heter hon nu? Knäckt någonting först, men i alla fall för 75 år sedan var vår grundlag avsedd att upprätta ett demokratiskt och fredsälskande Tyskland. Ja, ränderna gick ur så där bara pang liksom. Ja, precis. Speciellt de blågulare. Ja, precis. Ett liberalt land där ingen längre förmodar sig att undertrycka fria åsikter eller godtyckligt begränsa grundläggande rättigheter. Ja, de var ju vana vid det sedan tidigare då. Ja, ett rättvist land där egendom är en skyldighet och det tjänar det allmännas bästa. I mitt tal i förbundsdagen förklarar jag varför det finns bara lite knappt något kvar av det här alltså, det sa hon, den där madammen i parlamentet då. Och jag vet inte, det är ju lite sådär halvtragiskt. Det verkar som att de har blivit grundlurade de också. Jo, det kan man väl säga. Ja, men borde de inte ha fattat att det var liksom, när han kommer tillbaka till exempel, han den här nazistisk säkerhetschefen där. Gulen. Nej. Nu pratar jag. Reinhardt. Gelen för fan. Ja, men det är som det är bra liksom ändå. Gulen eller Gelen? Vänta. Lugn. Det är inte så stor skillnad som man kan tro. Nej, det är en vokal. Men inte bara det. Det är samma hage. Samma herde. Samma underrättelsetjänst. Mm. Gulen eller gelen, man vet ju inte. För det verkar väl ändå vara så att gulenrörelsen har lite förgreningar till Sverige, har jag fel då? Nej, jag tror det var någonting om... Jag tror han med ett präst, eller kaplan heter han. Kaplan, inte präst. Kaplan, ja. Ja, precis. Ja. Och sen var det någonting med... Det var inte någonting med gråvargar och muslimska brödraskap och såna grejer? Jo då, det var det. Det var det, va? Absolut. Ja, det tror jag. Och så var det man Khan också. Där, som Yasri Khan, ja. I Thailand, ja. Just det, han Yasri Khan, han hade med hon Barbara... Så var det, ja. Precis. Mm. Så var det, ja. Mm. Ja. Det där är ju märkligt, alltså. Ja, lite slumpigt det där. Ja. Och undrar om de här gråvargar och annat sånt där islamistiskt, extremistiskt, om de kanske är kopplade till någonting i England också. När Luton-moskén verkar lite misstänkt. Den verkar lite misstänkt. Ja, det var inte den finansierad av den där Al-Yamamah-fonden, tror jag, den som startades av Margaret Thatcher och
bin Sultan. Ja, Bandar bin Sultan. Ja, Bandar bin Sultan heter han. Ja. Han som var säkerhetschef där i Washington 2001. Mm. Som kände familjen. Men han hamnade inte han också på Ritz-Carlton där? Tillsammans han med Alamoudi. Ja. De hade säkert... Nej. Det är inte helt säkert de fick dela rum då. Nej, det är helt... Men de hamnade av samma jord. Ja. Mm. Så kan man ju säga. Ja. Ja, det där är konstigt alltså. Och ja. Och så tar ryssarna ännu mer pengar då. I Kommersbank och sådär. Ja. Det är klart de gör. Ja, varför skulle de inte? Ja, jag är likadant. Och det där med Israel i sin nuvarande form och tappring och Benjamin Netanyahus utsaga där om att Israel har det aldrig varit någon demokrati där. Alltid den djupa staten bestämt. Mm. Ska man tro på det där eller är det bara ljug det där? Eller? Jag tror man kan tro på det. Det är inte bara ljug för en gångs skull. Och det är inte så att stå att det här Bibi kan ljuga. För det kan han. Ja. Men i det här fallet så är jag inte helt säker på. Nej. Och nu kommer de nog med en trimmer alldeles utanför fönstret. För om de behöver något eller? Jo då. Ja. Så det är det som är i alla fall. Ja. Det går inte att påverka hela jorden sådär. De kan ju trimma på där då. Ja, det verkar i alla fall stora det verkar vara stora protester då mot Benjamin Netanyahu. För att han ska avgå. Är det så att befolkningen vill ha kvar den djupa statens styre? Kan det vara det? Vet de om att den finns så vill de nog inte det. Nej, vill de inte. Men jag är inte helt säker på att så många är sådär gudmedvetna om djupa staten. Det är trots. Men det verkar ju vara liksom det här med de religiösa verkar ju tycka sin grej liksom helt enkelt. De verkar ju ha med i Karl. Ja. Befolkningen i allmänhet har det är svårt att säga. Men om de ska ha rätt i sin religiösa övertygelse och såna grejer, då blir det ju lite svårt med de andra. Ja, igen, jag har sagt det förut så här igen. Jag anser absolut att du kan inte springa runt och kalla dig för jude om du inte är religiös på ett slut. Nej. Ingen som springer runt och kallar sig muslim som inte tror på Koranen. Det finns ingen som springer runt och säger att han är kristen som inte tror på Bibeln. Men Nej. Du kan springa runt och säga att du är jude utan att tro på Toran. Han har drått helvete. Det är lite konstigt. Det är järnrött deluxe. Ja. Och ja, det kommer en svart svan sägs det. Ja, det vill göra mot Lidl. Ja, det verkar så lite om man kollar amerikanska medier på det viset. Då verkar de tycka det bullas upp ordentligt. Det kan bli en varm sommar. Det kan bli en jävligt varm sommar. Oavsett vädret. Ja, det får man nog säga. Ja, det får man. Ja, och sen kommer det något konstigt här då. Staten blir fiende nu även i Sverige. Göran Eriksson i Svenska Dagbladet. Det här kommer ju väldigt konstigt. Det var söndagsläsningen det också, va? Va? Ja, det var söndagsläsningen det var lördagen. Alltså det var lördagen till och med. Ja. Det här var konstigt alltså, för jag la ihop det där med en massa andra saker som har hänt samtidigt. Mm. Det blir väldigt konstigt här nu. Ja. Det blir man gånger det när man gör ju så. Mm. Ja. Vill den djupa staten, det står så här alltså i den artikeln. Alltså. Vill den djupa staten skada Sverigedemokraterna i EU-valet? I trolltiden närmar sig Sverigedemokraterna en amerikansk syn på staten som en fiende. Ja. Nu kanske inte vi ska se Sverigedemokraterna som någon större förkämpe för att bekämpa den djupa staten, men ja. Alltså man får också ta med i beräkningen här när man läser det där. Alltså, de enda som pratar om djupa staten det är i alla fall Kent Ekeroth typ. Och det är Västerås här och då. Men enligt den gör han det nu med det eller vadå? Ja, han har gjort det i alla fall, jag vet inte. De pratar ju om djupa staten. Men enligt dem så är ju djupa staten det är ju i stort sett Socialdemokraterna. Ah, ja, okay. Det är inte Wallenberg i alla fall. Nej, det är ju jävla säkert. Ja, så nej. Det är ju bara patetiskt för fan. Ja.
Det här är en förfärlig amerikanisering av politiken, som statsminister Ulf Kristersson till TT om Sverigedemokraternas så kallade trollfabrik och anonyma konton. Många håller med honom, kanske till och med Sverigedemokraterna, eftersom statsministern inte preciserar vad den här amerikaniseringen egentligen innebar för någonting. Det är också ett begrepp som kan fyllas med nästan vilket innehåll som helst. Men handlar det om politik är amerikanisering nästan alltid negativt, och särskilt förstås när det handlar om förfärlig amerikanisering. Ja, det är klart att då är det ju förfärligt. Ja, då är det förfärligt. Ett aktuellt exempel på amerikansk politisk kommunikation kan säkert få fler än Ulf Kristersson att lyfta på ögonbrynen. Ja, Donald Trump står just inför rätta i New York i målet som bland annat handlar om de så kallade hyrspengarna som 2016 ska ha betalats ut för tysta porrstjärnan Stormy Daniels. Åklagarsidan har borrat i hur Trump brukar hantera medier, och vittnet David Pecker från skandaltidningen National Enquirer berättade hur man brukar hitta på historier om Trumps konkurrenter. En handlar om att Hillary Clinton hade tjocka glasögon, det skulle vara tecken på hjärnskada. En annan som handlar om en av Trumps medtävlare i primärvalet 2016 fick rubriken Ted Cruz far kopplat till JFK-mordet. USA ses ofta som ett negativt exempel när det handlar om omoralisk kampanjteknik och politisk kommunikation, men också som en föregångare när det gäller digitala kampanjmetoder. Den politiska debatten här handlar inte primärt om så kallade trollkonton, i så fall endast utländska, om desinformation. Ja. Och den generella effekt som sociala medier har på varelse och opinionsbildning. Var det Facebook som gjorde Trump till president 2016 och det modererade Twitter som fick honom utslängd 27? Och vad gjorde ryssarna egentligen här alltså? Det var utredningen, den är väl klar, och det var väl inte så mycket att orda om, tror jag. Nej, det var ju helt klart, man sa tydligt det. Det var inte ryssarna. Nej, precis. Det var Hillary och demokratiska partiet. Ja. Båda politiska sidor i USA är övertygade om att de i alla fall delvis och ibland är digitalt missgynnade. Men ja, låt vara för det då. Ja, och medan vänstern vill ändra regelverket för att motverka spridandet av högervridna budskap eller vad man uppfattar som direkta lögner, så vill högern ha censurförbud. Det borde alltså vara förbjudet för bolagen att stoppa politiskt material. Exakt vad Ulf Kristersson menar med att svensk politik efter i alla fall Sverigedemokraterna har amerikaniserats vet han bara själv, men här är några tänkbara fenomen alltså. Det här är ju ganska annorlunda. Sitter man liksom och pratar i termer av varför säger någon vad och vad kan tänkas bli och vad kan vara den bakomliggande tanken och så vidare. Smutskastning uppfanns väl av världens första politiker och finslipades av andra. Ja, men Donald Trump har tagit konsten till nya nivåer alltså. Å andra sidan behöver han inga trollkonton eftersom han inte har några problem med att mobba offentligt. Ett minnesvärt exempel, den republikanske senatorn John McCain var under flera år krigsfång i Vietnam. Trump förklarade att McCain inte är en krigshjälte. Han betraktas som en krigshjälte eftersom han blev tillfångatagen. Jag gillar människor som inte blir för tillfångatagna. Ja, det är ett globalt nätfenomen, men har också en motsvarighet i den traditionella amerikanska politiska debatten, och en av huvudaktörerna är förstås Donald Trump själv. Ja, sjuka, sjuka, sjuka inleddes ett kampanjmail med nyligen. Ja. Det handlar om demokraterna som vill tysta honom, låsa in honom och utradera honom från historien. Ja, vad ska man säga? Kanske menar Ulf Kristersson att någon i de här amerikanska faktorerna har spelat eller har påverkat, spelat in och påverkat och inspirerat Sverigedemokraternas nätaktiviteter. Ja, det vet jag inte. Andra USA-paralleller uppstod när SD reagerade på TV4s rapportering. Stulna eller riggade val och illegitim valpåverkan, election interference, har varit en dominerande fråga i amerikansk politik som Donald Trump vägrar erkänna sig vid segret 2020. Ja.
Fortfarande anser en majoritet av de republikanska väljarna att Joe Bidens seger inte var legitim. Ledande republikanska företrädare vägrar nu svara på om de kommer att acceptera valresultatet i höst. Också om Trump skulle förlora. Det här förgiftar förstås det amerikanska politiska klimatet. Ifrågasättande valresultat har ännu inte i någon verklig omfattning nått Sverige. Ja, den 26 april i år skickade Donald Trump ett kampanjmeddelande med rubriken I love you Melania and happy birthday, där han klagar över att få tillbringa så mycket tid i domstolar eftersom Joe Bidens korrupta kumpaner drar upp historiens största valpåverkansoperationer. Och vad sa Jimmy Åkesson i sitt tal till nationen häromdagen? Det pågår ett gigantiskt inhemskt påverkansoperation från det vänsterliberala etablissemanget med syfte på att skada SD i EU-valet. Ja, jag vet inte. Skulle det bero på då att de inte anser att SD är någon form av kontrollerad opposition? Eller vad? Man glömde bort den detaljen helt enkelt. Däremot kan man väl säga så här att absolut att det kan väl finnas en och annan beläst bus eller nytt idiot inom SD. Men då, om det är, finns folk som faktiskt är värda sitt salt där, så är det ju mycket märkligt att man inte har kommit någon längre vart i stans i det här. Faktiskt, ja. Ja, det måste man ju säga alltså. Ja, det tycker jag definitivt. Ja. På kryss då, eller X, då har två tunga SD-riksdagsledamöter, Mattias Karlsson och Tobias Andersson, gjort en poäng av det statliga ägandet TV4 via Telia. Att statligt ägd media infiltrerar ett politiskt parti inför en valrörelse är den enda skandalen i sammanhanget, skrev Andersson. Och det innebär att staten uppfattas som inblandad i den gigantiska påverkanskampanjen. Så ekar det av Trumps tal om den djupa staten som är full av liberala och vänsteraktivister. Ja, det är återigen det där. Det är inte familjen Wallenberg och det är inte de här globalistiska företagsintressena. Men det är ändå i alla fall djupa staten. Ja, precis alltså. Så det är ju ett litet steg framåt. Och ja, men så kan man ju kanske säga. Ja, visst, vi får ta myrsteg också. Mm. Det är slow. Men jag säger absolut inte emot, alltså. Det är precis som du säger. Så här. Ja. Nu finns den djupa staten, det är inte Wallenberg, det är inte företagsintressen och definitivt inte några jävla banker. Nej, men precis. Ett intressant läge uppstår om Sverigedemokraternas underpresterar i EU-valet. Kommer vi då att ha en situation där en betydande del av väljarna inte betraktar valresultatet som legitimt? Det vore i så fall en verklig amerikanisering av svensk politik. Ja, det kan man väl säga så här. Det är nog fan till det att folk fattar att det har varit valfusk här i alla tider. Det har aldrig varit något annat. Nej. Att inget av partierna adresserar det här. Det är som det är. Det är som det är. Mm. Och ja, skrev väl liksom ett antal kommentarer i de här i den här tråden då. Mm. Och tror jag gjorde, var det inte den här? Ja, nej, det kanske inte var. Jag fick, nej, här verkar du vara tyst. Det var, ja, jag vet, det kommer senare då i så fall. Okej. Okay. Ja. Och ja, Rava Majis pappa så smet räven under, räven raskar under isen, eller på sämre, över isen. Mm. Det är för jävla praktiskt i alla fall att rävens pappa är så villig att berätta så här mycket i media. Och... Mm. Mm. Det är ju bra. Mm. För då vet vi ju. Ja, men då vet vi ju det. Ja. Ja, det får man ju säga. Mm. Ja. För när han berättade så hade vi inte vetat. Ja. Och jag såg en sån här film då, en liten klipp med Kasselstrand där. Ja. Mm. Jag vet inte vad man ska säga. Så. Nej, det är ju tråkigt. Jag hade inte väntat med något annat faktiskt. Nej, visst. Förvisso, han har alltså uttryckt sig om Wallenberg som han har gjort ändå, så han gillar dem. Ja, fint. Och det får man ju göra, det är så. Ja, men med facit i hand kommer man ju konstatera att utan familjen Wallenbergs medverkan så hade inte det här folkbildningsprojektet kunnat äga rum. Så kan man absolut säga det.
Och hur den vänder och vrider på det, så är även Kassestrand en del av det. Vare sig han är medveten om det eller inte, vare sig han vet eller inte, så är det så. Mm. Ja. Jag måste erkänna, jag orkar inte lyssna på hela. Liksom. Nej, den där samtalen blir som ett bråk om hink och spade i sandlådan utan en referenspunkt värd namnet. Tänk om vissa förstått det, säger Tobbe då. Ja, men det är sant alltså. Ja, visst. Det är nästan som man kan tro att det är det till för. Ja. Ja. Men djupa staten måste ju älska när människor står och pratar om sådana här jävla trivialiteter. Mm. Ja, ja, visst. Istället för att de vandrar runt i konsekvenserna istället för att adressera roten. Mm. Det är klart att Europa menar... kommer inte bli någon partner till Ryssland på åtminstone en generation. Och det är klart jag hoppas att... skjortade, men jag, nej, men det jag tror inte jag. Alltså, om man säger så här... Jag har svårt så här. Ja, ja, för sviten efter ett ianspråktaget förvaltningsavtal kan nog tänkas bli rätt. Så det är mycket som ska redas ut. Så vi är nog inte riktigt mogna faktiskt. Vi svenskar alltså. Ja, det kan gå trögt det här liksom. Det kan vara som så att en generation behöver hoppas liksom innan nästa kan få. Ja, då har det gått en generation i och för sig då. Så, ja. Fan, så är det också. Mm. Ja, men det är ju ändå, ja, men det har gått en generation sedan Sovjetunionen bröt ihop. Det är ju, man räknar en generation som ungefär 30 år. Mm. Ja. Så har gått en generation faktiskt. Mm. Och Fed-chefen Powell där testa positivt för covid-19 och kommer jobba hemifrån framgent. Ja, vad länge sedan vi såg en sån nu. Mm. Men där kom det. Ja. Och ja. Var det inte någonting, var det inte någon som lanserade någon sån här någon lite lagstiftning om Federal Reserve just också? Jo, kom en bild om det. Ja. Och lär slutet på förra veckan. Mm. Så är det. Så är det alltså. Och som sagt, var Kina säljer statsobligationer så ställiga till amerikanska. Så. Mm. Nu kommer den här i alla fall då. Och det handlar om Rudy Giuliani. Och det här kan man knyta ihop med massa andra saker. Och ur ett större reflexiva kontrollperspektivet, och jag har skrivit så här, läst mina kommentarer nedan och förstår beröringspunkterna kopplingar genom händelserna i utvecklingen över tid alltså. Och det handlar alltså om reflexiv kontroll i folkbildningen. Alla reagerar ju först på det här med Rudy Giuliani. Och det här nu alltså, detta sker eftersom det sker det här samtidigt nu som om ni idag för in eller går då förde in Hillary Clinton i ekvationen angående rysk valpåverkan vid valet 2016. Och det kan man väl så här i efterhand konstatera att när jag sa det där på en ja, kulen förmiddag i Norrland då, så... Det var nog ingen förmiddag, det var nog tidig morgon. Ja, men och det här var ju innan valet dessutom. Alltså. Men artikeln i korthet är i alla fall så här då, att Rudy Giuliani delgavs formellt sitt åtal i Arizona under sin 80-årsfest i Palm Beach, Florida, efter att ha undvikit det här i en månad då. Och då kan man ju vända på det och säga så här att ja, då är det klart, nu är han ju delgiven i det där då, och då kommer det här dras till sin spets juridiskt i alla fall dras vidare. Och vad innebär det då? Han är anklagad då för att ha försökt hjälpa Donald Trump att stjäla presidentposten genom att sprida falska uppgifter om valfusk och uppmuntra falska elektorer. Och enda sättet för Rudy Giuliani är att hantera det här alltså. Det är att visa att det faktiskt stämmer det han säger. Ja, och då måste han visa vem det är alltså. Han måste lägga upp bevis som fastställer någon annan som skyldig för att bevisa sin egen oskuld i saken alltså. Det är det här alltså. Och då säger vi hej Hillary. Ja, det kan man väl kanske säga i det läget. Ja. Och delgivning skedde när Giuliani lämnade festen, vilket upprörde flera gäster inklusive värden Caroline Wren kanske heter. Innan festen hånade Giuliani statsåklagare Chris Mays på X för att hon inte lyckades delge honom åtalet. Ja, tänk att han gjorde det alldeles innan hon lyckades. Ja.
Vilken otur för honom. Du vet, det där åklagaren skulle jag... Jag tror att den åklagaren är väl införstådd i de här sakerna helt enkelt. Det är nog inte möjligt. Ja. Och nu måste Guliana inställa sig inför domare i Arizona, troligen redan på tisdagen imorgon alltså. Festen hölls hemma som republikanska strategen Karoline Wren, som är rådgivare till senatskandidaten Carrie Lake. Hundratals gäster deltog på festen och de flesta hade gått hem när Guliana stoppades på vägen. Och stormade emot honom, förstår du, när han gick ut. Många gäster blev synbart upprörda, säger en deltagare till CNN. Enligt New York Post börjar även de upprörda resten till och med gråta. Ja, och hon Renda var också upprörd. Arizona statsåklagare tycker alltså att det är ett vettigt sätt att använda sina resurser att skicka agenter över hela landet för att storma en 80-årsfest som om det vore Normandie, säger hon. Ja, Guiliani själv uppges ha tagit det hela med ro, trots att han tycks tro att han har kommit undan. Ja, eller också kanske han inte, ja, han vet, nu var det läge att göra så här helt enkelt just i tiden. Ja, kanske han kan lagen. Ja, kanske. Kanske han vet vad han har på fötterna. Kanske han vet att det är Rico-lagen där till exempel. Han har ju faktiskt lite koll på den. Det kan ingen förneka. Ja. Så är det. Ja, men det kan ju vara liksom, det känns som att det är riggat, du. Oh gott, jag har hyfsat så. Tack och lov. Ja. Och så här, det här är ännu konstigare, förstår du. Tidigare under kvällen hånade Guiliani Arizonas statsåklagare Chris Mays på X då. Då hävdade han att om Arizonas myndigheter inte hittar minnan imorgon bitti måste de ett, ogiltigförklara valet, eller ogiltigförklara åtalet. Två, erkänna att de inte kan räkna röster. Mm. Det verkar som att det här är planlagt. Just då slog de till också. Just då slog de till. Mm. Ja, det kanske han ska visa då att de inte kan räkna röster. Ja. Så kan det vara. Så kan det vara. Jag får se när Sidney dyker upp också. Jag väntar på henne. Ja. Hon kommer nog vara lite. Mm. Ja, nu blir det ju så att säga rättshandlingar på det här. Det är väl en bra grej. Ja, det är en jävligt bra grej. Den sista åtalade fick sin delgivning alldeles nyss. Guiliani, ingen står över lagen, skrev hon. Och skickade med en skärmdump på Guilianis hån som han hade raderat såklart då. Klart han gjorde. Rudy Guiliani har än så länge haft sitt namn maskat i åtalet, men en person som i säkerhet är Guiliani anklagas för att ha spridit falska uppgifter om valfusk i hela landet. Falskeligen hävdat att de ansvariga Arizona inte försökte utreda om valresultatet var korrekt och uppmuntrade republikanska elektorer i Arizona och sex andra delstater röstade för Trump Pence när de skulle förmedla delstatens valresultat i december 2020. Nu måste Rudy Guiliani inställa sig för en domare i Arizona, sannolikt alltså på tisdag imorgon. Och bland de andra åtalade i Arizona finns Donald Trump tidigare stabschef Mark Meadows, advokaten John Eastman, en av huvudarkitekterna bakom planen på att genomföra en kupp med hjälp av falska elektorer och de falska elektorer som kunde skickas från Arizona. Just Arizona alltså. Mm. Ja, men det är väl konstigt. Jättekonstigt. Ja. Jag fattar ingenting. Hur ska det här gå? Ja, det är väldigt konstigt ju. Och man vet inte. Det här amerikanska presidentvalet 2016 arbetar Ryssland hårt på ett sätt som påminner om det som visas upp i Kallas Faktas granskning av Sverigedemokraterna. Det säger den amerikanska desinformationsexperten Navin Nayak. Som då var som tydligen inte har läst den här utredningen. Det gillar ju. Nej, men precis. Och så, Russian collusion. Och att ett politiskt parti i en demokrati aktivt försöker dölja, förneka och vilseleda folket är ett stort hot. Det är något som jag hoppas att det svenska folket inte tar lätt på, säger han till TV4-nyheterna. Jag tror att arbetssättet är här för att stanna och kommer att drivas på ytterligare av AI-teknik. Alltså. Jag tror att Sveriges kollektiva svar har stor betydelse, säger han till TT, den här figuren. Det här var ju om ni igår alltså. Och jättekonstigt att det kommer samtidigt som det där händer när det blir så att säga klart att det här måste
bli en rättssak och det ska bli rättsdokument på det här alltså. Mm. Det är ju konstigt att det kommer samtidigt. Och om man tar det här då, 11.42 in i det här klippet som jag lade in där då, budbärarna 2, där är då när jag pratar om det här, och det här gör jag då alltså innan presidentvalet 2016. Mm. Är det jättekonstigt att det liksom gick att få ihop redan då, eller? Ja, har man tur så har man, vet du. Ja, kanske det. Jag har aldrig funderat på att köpa en lott. Nej, det har faktiskt inte gjort. Behövs inte. Ja. Ja. Mm. Och det klippet hade alltså 45 000 plus visningar då. Sen, jag kollade, men delade den med Kent Werner, va? Ja. Ja, just det. Mm. Och då blev det en tv-fråga också där direkt. Oh. Eller ja, det blir lite senare. Men. Mm. Så. Man kan nog säga att det här känns som att det var utstakat rätt så länge i många olika sammanhang. Hyfsat så, ja. Ja. Vilket är väldigt trevligt att upptäcka. För det, med, det tar bort en hel del stressnivåer. Ja, det gör det ju. Ja, man fick ju lite stresspåslag i början när man började sätta sig in i det här. Men det har ju lugnat sig längs vägen. Ja, men så. Men en annan grej så tänkte jag, det står ju liksom i statuterna då, den amerikanska lagstiftningen. Alltså, man får inte ha telefonbolag och hålla på att intervenera i amerikanska val. Det är förbjudet. Mm. Tror du de har en aning om att de har pågått tidigare kanske? Eller så? En aning möjligtvis. Jag har en aning om att de skulle kunna ha en aning. Ja, jag vet ju inte. Alltså. Är vi ju där? Nej, vi är ju där. Jag vet inte. Alltså. Men man kan ju tänka, om det nu finns en sån lag så är det bara någon som har tänkt att så skulle någon kunna göra. Ja, men så alltså. Ja. Ja. Och ja, jag vet inte. Det verkar väldigt rörigt Kaledonien där alltså. Mm, nya Kaledonien. Ja. Allt brinner, människor har inga gränser. Nej. Samtidigt som fransmännen säger att när man har åkt dit och fixat lite ordning. Mm, så, ja. Inför krigslagar, ja. Mm. Mm. Tänk att de känner ett sånt behov av det. Ja. Mm. Tack alltså. Och ja, Benny Gantz i Israel tänker avgå här, eller han hotar med avgå. Mm. Men sen, jag vill bara gå tillbaka till den nya Kaledonien. Det är en jävla konstig stadskonstruktion. Är det? Mm, berätta. Man tittar noga på det. Det är liksom utom europeiskt, fast ändå europeiskt, men inte med EU. Ja, det... det är en konstruktion som det skulle kunna vara där, för det blir lite. Ja. För så jävla mycket, de hade en hel del nickel, de hade 25% utav världens nickelfyndigheter tror jag. Uh-huh. Men bara 6%, eller bara, men 6% utav världsproduktionen. Ja, uh-huh. Det är bättre. Så jag misstänker att det är den här stadsbildningen som vi ska fokusera på. Jag tror också det faktiskt, tror jag. Mm. Jag tror inte de här stadsbildningarna vi har nu har så många andra syften än detta. Nej, exakt så. Exakt så. Och det är enskild vittnesmaximering. Mm. Inte allmän. Nej. Det är inte allmän nytta. Det är enskild. Nej. Oh. Det verkar vara så. Och det har aldrig varit något annat. Aldrig någonsin. Ja, det är ju konstigt. Väldigt. Men tillbaka till Israel. Ja, jag vet inte vad vi ska säga. Benny Gantz, han tänker väl liksom... Ja, i sin nuvarande form av tappning så börjar väl det se ganska klart ut alltså. Ja, det kan man också säga. Ja. Faktiskt alltså. Militärledningen och moderata i koalitionen vill se någon slags palestinsk styre i Gaza efter kriget. De högerextrema och religiösa vägrar. Om så sker lämnar de regeringen och Netanyahu förlorar makten, vilket han till varje pris vill undvika. En sak kan man vara säker på. Det blir ett par dramatiska veckor fram till den 8 juni. Ja, kan det nog bli. Det kan det nog. Nästan det kan nog bli hyfsat dramatiskt resten av året. Ja, faktiskt skulle jag säga så till och med. Och amerikanerna där, och amerikanska expert. Vad är det för gök, tror jag? Ja, det kan man ju fråga sig. Ja.
Jo, det var ju någon som var snabb och rask att tala om vad det var för djur. Ja. Ja, han fungerar som rådgivare vid Center for American Progress, ordförande för Center for American Progress Action Fund och bla bla bla, så övervakar dagliga förvaltningen. Och hur som helst så, han är hårt knuten till Hillary Clinton. Mm. Han var chef för opinionsforskningen för Hillary Clintons presidentvalskampanj då 2016, där han övervakade kampanjens budskapsforskning. Dessförinnan arbetade han i 8 år på League of Conservative Voters, där han bland organisationens valarbetare. Mm. Ja, övervaka allt organisationens valarbete. Jaha. Det skulle göras på ett visst sätt alltså. Tydligen. Ja. Mm. Ja, han fungerar också som biträdande direktör för kampanjen Clean Energy Works, en nationell mångmiljons insats för att anta omfattande klimatlagstiftning 2009-2010. Vad är det? Det verkar en trevlig kille. Det är ju så, alltså, jag förstår. Alltså, där, inför det amerikanska presidentvalet 2016 arbetade Ryssland på ett sätt som påminner om det som visas upp i Kalla faktas granskning av Sverigedemokraterna. Men nu var det ju faktiskt som så att ryssarna gjorde ju ingenting i stort sett. Nej. Det där är ju bortom, det är, alltså, det är bevisat bortom rimligt tvivel i amerikanska utredningar. Ja. Vet inte han om det? Och han missat det? Ja, hörru du Conny, jag vet inte vad han vet, men jag gissar att han mycket väl vet hur det här förhåller sig i verkligheten. Han borde veta det om inte annat. Han borde veta det, tycker jag, men det ser inte så ut när man ser det. Men han kan nog i andra sidan inte göra en sån här 180 grader och säga, oj, jag hade fattat fel. Nej, han sitter lite mer inmålad än så. Ja. Mm. Gamla fina USS Texas plöjer på genom vågskvalpet. Mm. Kan vi ana då i och med det att det kanske möjligen är på så vis att det kommer hända något i Texas? Det brukar ju liksom, ja, det brukar ju hänga ihop på så vis alltså. Det kan man nog säga, ja. Ja. Men det som en skriver, så vilken skrothög, vem skulle den attackera? Ingen alls faktiskt, det är inte det som är poängen med de här båtarna. De där båtarna är för utrangerade för 1000 år sedan. Ja. Men det är inget lovande när man behöver förklara sånt. Alltså, nej, det är det inte. Jag är inte imponerad och jag måste förklara det. Det där är lite tragiskt. Alltså, att det finns sumpvaltjagare nu, så när det kommer bilder på sådana här gamla... Det är något annat. Det är inte båten i sig. Ja. Som sagt, den där sänker man med en drönarsvärm idag, ja. Om det var någon som på allvar trodde att de skulle rusta upp den där för att kunna köra överhuvudtaget. Ja, men ja, som sagt. Ja. Då får man ju tro det. En stund till. Ja, en stund till får man tro det. Man får tro det så länge man vill till faktiskt. Ja, just fan. Ja. Och Marcus Oskarsson i panik då, ja, expert varnar i USA kan lämna NATO alltså. Och ja, men det är ju inga problem. Något DCA på avtal. Ja, det är lugnt alltså. Vi klarar. Precis alltså. Ja. Inga kömmer. Ja, faktiskt. Det är speciellt. Mm. Och ja, vad ska vi säga? Det här med historien, MK Ultra, DAL, underrättelsenskollektivet och så vidare. Sverige finns ju där hela tiden. Hela tiden, ja. Men, ja, men det krävs och man kan väl nästan säga så här, Conny. Om det är så att man hittar det bak så där långt bak i tiden. Man hittar IG Farben, man hittar första, andra Investor. De bytte ju bolagen, likviderar en upplaga där. Och det här med planeten AB, man hittar likfett, man hittar alla de här sakerna. Då undrar ju vän av ordning sådär att med hänsyn taget till hur situationen ser ut idag med alltså monopolsituationer och för globalister och såna här grejer. Hur blev det ändå så liksom att då gjorde man någon avbön eller vad var det som hände liksom? Hoppsan, vi gjorde fel eller blev det bra? Eller är det fortfarande likadant kanske? Det är fortfarande likadant. Ja, det kanske är. Det finns ingenting som tyder på att det ändras någonting. Nej.
Det är liksom bara, vad ska man säga, utseendet, ytan som ändrats. Så det var ju tvunget naturligtvis. Men ja. Det är samma gamla intressen, samma gamla enskilda vinstintressen. Mm. Ja, det är speciellt. Alltså, det gick, går inte så bra för ja, Olof K. Gustafsson verkar det som. Nej, han verkar lite struligt. Fast jag undrar ändå alltså. Det är trots allt så att han ringer till Jakob Wallenberg och Jakob svarar. Det är någonting mer här alltså. Det är inte bara det att Jakob svarar. Han lägger ju inte ens på när Olof håller på att löjla sig. Nej. Jag kan säga att Olof ringt till mig och sagt så där och hållit på att löjla sig. Jag har lagt på bara. Jag säger, jag vet inte vem du är. Så bara klick. Men det gör inte Jakob. Jakob har alltid i världen. Prata med okända människor. Mm. Och han frågade inte ens hur Olof hade fått hans telefonnummer. Nej. Ja. Och porträttet på Charles blir löjeväckande. Det var också en konstig artikel om kungahuset. Konstigt på ett bra sätt. Ja. Tänkvärt. Ja. Värt att fundera på kanske. På många sätt är det väl en perfekt gestaltning av Storbritannien som land. Så det är nyligen avtäckta kungaporträttet på Charles III. Djupt skrämmande och lustigt på samma gång. Jonathan Geos målning väckte omedelbart munterhet på internet bland folk som jämförde den med en stillbild från Brian De Palmas film Carrie. Klippte in Charles i ett fotografi i en pizza eller på en pizza. Eller konstaterade att den med sin röriga och röda färg åtminstone är markerad safe från klimataktivisters tomatsoppa-attacker. Är han i helvetet, frågade sig. Inte ännu i alla fall. Nej. Det hade kunnat vara värre. 2007 skapade jag ett porträtt av USAs dåvarande president George W. Bush med hjälp av sönderklippta porrtidningar. Och porträttet av Charles påbörjat 21 när han ännu var prins är inte så tokigt jämfört med många av konstnärens tidigare kändisporträtt. Till exempel den helt förskräckliga serien med Cara Delevingne som modell eller aktstudien av en gravid Sienna Miller. Hans signaturstil är att kombinera den sortens airbrushade hyperrealist med, man förknippar med rock t-shirts från 60-talet, 80-talet med ja, fält som lämnas oavslutade, vilket ger lite spöklik effekt. Ungefär som i Carl Gustav Pilos ofullbordade målning av Gustav III:s kröning som man kan se på Nationalmuseum i Stockholm. Det ligger ett löjets skimmer över allt som har med Charles att göra. Mm. Ja. Det ligger ett löjets skimmer över allting som har med kungahus att göra. Det låg ett skimmer över Gustavs dagar, så heter det ju. Det gällde just Gustav III. Okej. Okay. Mm. Faktiskt. Och det handlar om kulturen. Så. Mm. Ja. 2001 när Lucian Freuds porträtt av drottning Elisabeth avtäcktes utropades det av Guardians konstkritiker Adrian Searle till det första porträtt av en medlem i kungahuset på mer än 150 år att ha någon som helst konstnärlig eller rent av mänsklig kvalitet. Alltså, ingen lär säga detsamma om porträttet av Charles, även om det åtminstone får mig att tänka med en generositet som matchar kröningens budget på František Kupkas underbara gula självporträtt La Gamson från 1907 alltså. Mm. Jag vet inte vad man ska säga så här. En av mina absolut onödigaste käpphästar är att jag anser att hans ökända tamponkommentar i ett telefonsamtal med Camilla Parker Bowles. Ja, 93 var gullig, rolig och normal om man känner till kontexten. Den historien har naturligtvis också återaktualiserat det röda porträttet. Men att skämta om den som har makt är en sund impuls. Dessutom en viktig hörnsten i demokrati. Ja, jag håller med dig lite grann. Är inte det lite sådär höjden av all jävla muppig töntighet alltså? Det här med kungahus.
Jag har alltid tyckt att det är en jävla märklig konstruktion. Ja, men så ja. Ja. Och jag tycker den är mindre märklig. Eller ja, nu förstår jag varför den finns, kan man väl säga. Så ja. Det gjorde jag inte förr, så, men den är inte mindre märklig. Ja. Och totalt jävla onödig för mänskligheten. Viktig hörsel i demokratin att kunna skämta om allt. Ja, det skulle man kunna säga. Ja, visst. Absolut. En annan aspekt är att det finns något komiskt och löjeväckande med konst som allt för uppenbara anspråk. Konst där det verkar vara förbestämt vilka känslor den ska uppmärksamma eller uppamma. Uppmana Nej, men det där vet jag inte. Ja. Ja, men okej då. Uppamma, vi säger så. Mm. Ja, när den möter sin publik i alla fall då, som reflexivt kontrollmetod alltså då. Ja. Porträttet på Charles är ett specialfall. Det ska i princip inte väcka några tankar eller känslor. Inte vara något annat än ett trevligt porträtt av kungen. En ren protest måste man naturligtvis reagera på med humor alltså. Ja. Det finns andra ord. Det finns med andra ord något djupt förutsägbart med skojandet och ge oss porträtt. Alltså. Ja. Mitt favoritexempel på ett konstverk som tar sig an det brittiska kungahuset författaren Hugh Lemmys novell Her Majesty's Loyal Pleasure Drome använder sig istället av en helt annan strategi. Bakgrunden är denna. Elisabeth II:s begravning hösten 22 meddelade Pleasure Drome en bastuklubb att man skulle frångå sitt vanliga soundtrack av dunkande housemusik och porr för istället visa tv-sändningen av drottningens jordfästning. So you can get buggered in mournful silence then watch HLMTQ go off to her reward. Jag vet inte vad her avgången döde majestät. Sista vilan. Ja, men hennes någonting majestät the queen, alltså är det ju. Men jag vet inte vad L-et står för riktigt. Ja. Ja, det är lite konstigt alltså. Och ja, det skriver en användare på Twitter, alltså som man kan bli knullad i andäktig tystnad och sen se när, ja, majestätet läggs i sista vilan. Ja. Det är jävla konstiga, eller hur? Det är jättevanartigt. Det är inget uppmuntrande liksom att tycka liksom att kungligheterna är kungliga. Det här är uppenbart roligt. Men frågar sig Lemmy, vad skulle hända om man på allvar undersökte materialet för denna fnissiga punchline? Hur var stämningen på Pleasure Dome under drottningens begravning? Vad finner man i denna märkliga korsning av socialt sörjande och begär? Ja, han gick dit för att ta reda på svaret. Så som en bra konstnär alltid måste göra. Ja. Det är något konstigt med det här och det här. Gunga, ja, så dök ju de här skottarna upp också i allting. Mm. Ja. Och engelska kungahuset och Skottland, det är någonting det med det. Ja. Jag har inte koll på det så, men det är någonting med gamla lagar och skit. Ja, jag gillar gamla skotska adelsdamer. Alltså, eller, de är inte så gamla så där, men tycker jag är bra. Sen, det finns ju andra kopplingar också. Var det inte Peter Wallenbergs vars mamma kom från Skottland? Ja, det var också. Och så var det där skotska bankväsendet. Och även på den tiden när det begav sig så var frimurarna, vad hade du? Ja. Men vi ska inte dra in dem nu, de hade sin tid. Ja, de hade sin tid. Och giffarnas supportrar utreds för våldsamt upplopp. Och som sagt, de tar sitt polisiära budgetansvar, giffarnas supportrar, som sig bör när man kommer från Sundsvall. Jo. En för alla, alla för en. Ja, men lite så. Och Elon Musk, han tycker det är en fantastisk uppfinning det här med glass. Och det håller med, det tycker jag med faktiskt. Fan, jag gillar glass alltså, men då vill jag ha. Jag såg att han, det var någonting med Grocken, va, som ville. Grocken var tvungen att sätta sig in i lite där med bis, tror jag. Det var så det var, va? Var det någon som hade pratat med Grocken om det? Nej, det har jag missat. Ja, jag såg någon som pratade om det någonstans. Mm.
Men han sa i alla fall, den där Grocken sa att det kommer upp, komma upp mycket med det där. Och det var ju, här var ju dessutom samtidigt som han Stefan Thedén, eller vad heter han? Thedén. Han heter Erik dessutom. Ja. Ja, han, det var den förra ordförande för Baselkommittén som hette Stefan, va? Ja. Ingen vis, va? Eller, ja, det är möjligt att de har haft en där emellan, det vet jag inte. Men Stefan satt där också länge, ja. Det där med vad sker för bankregleringarna på planeten, är det någonting att vara det? Det spelar någon roll, tror du? Nej. Om man ska byta system här då, måste man inte ha någon med sig då från den sidan då kanske? Det blir ju lättare då, det är helt klart. Vad är det rättelse, kan man ju ändra på det? Har man en sån med sig, vad ska de säga? Ska de säga nej? Ja, men då har ni ingen, då kan ni inte skicka några pengar från er bank någon annanstans. Jag lovar, jag kan ordna det, säger han då. Helt faktiskt. Säkert. Ja. Är det någon som kommer med uppkäfter då också? Inte offentligt i alla fall. Och om det skulle ske så lär det ju statueras ett exempel, misstänker jag. Men lite så, va? Ja. Och den här man kan säga, om det skulle ske så är det just för att visa något och statuera. Och Kim Berglund där från Sundsvall. Ja, det är konstigt. Och det här med brottsprovokationerna. Nu visar det sig då att man har gjort massa, det kanske är som man har en jävla massa saker. Jag tror kanske hela de här sopporna och de här hanteraren av Dick Sundvall och de här grejerna. Det där kanske kan växa ut till något större. Jag vet ju aldrig. Ja, men man vet att det kan det faktiskt. Jag vet att det kan det. Man vet att det kan det. Ja, okay. Man kan veta. Det är alltså, jag vet, vi hade ju uppe det här förra veckan också. Och då sa vi att det kommer mer om det. Och jag säger fortfarande samma sak. Det kommer komma mer. Ja, det är helt säkert. Och kanske har förvaltningsassistansen brottsprovocerat fram brottsprovokation för att förvisa sig om hur ruttet vårt rättssystem är. Ja, det skulle man nästan kunna säga faktiskt. Man kan säga att det har varit ett lock på det och varit spårvätska i systemet de senaste åren. Kontraktsväskeåtgången har varit stor alltså. Ja, Och ja, NATOs är främst allierad med homosexuella, står det här. Ja. Ja, Stoltenberg, han är så fantastiskt. Ja, jag vet inte vad vi ska säga alltså. Ja, vi kan ju säga att det här kom ju samtidigt då, men du hade den där, det var i fredags, eller vi hade den där höge NATO-militären amerikanska. Ja. Han som var så opolitisk. Det kom samtidigt med detta. Ja. Och det här är ju också jävla opolitiskt. Ja. Jag förmodar att Vladimir Putin, han ligger nu under ett köksbord och darrar och rädslar. Ja, men det är klart han gör. Alltså, det är klart han gör. Faktiskt. Ja, forskare visar att schimpanser är kapabla att mörda och kriga. Det var länge sedan de visade det. Ja. Det fanns decennier sedan jag såg naturprogram om schimpansflockar som anföll andra och plockade en av dem eller två av dem och slits sönder dem mot upp. Ja, man kan väl säga att det är mycket exponering av rötan helt enkelt. 30 års fängelse för attack mot Nancy Pelosis make där. Han, David DePapp. Ja. Var det inte han och Paul Pelosi som lekte gömma hammaren? Det var väl så, ja. Ja. Var så? Ja, det där är ju upp till dem alltså, så det är inte det. Ja, det är klart att det är alltså, så är det ju det där är upp till. Så tydligen så ska ju då Nancy ha bett domaren att straffa honom riktigt hopp. Ja. Och 30 år är ganska mycket. Ja. Ja, du, speciellt alltså. Och amerikanska valet, det är ju vad det är nu och det kommer att bli ett som jag sagt, det kommer att slå in här duktiga tag alltså. Det kommer det göra. Och om inte de är snabba på bollen nu och säger att jag har fattat allt fel hela tiden, jag snackar skit, jag är dum i huvudet och är direkt olämplig för jobbet, du har talat om det i alla fall. Och jag ska försöka göra bättre till jag blir utsparkad liksom. Ungefär så.
fönstret får säga så blir kortare och kortare och mindre stängs. Jo, men lite så va. Ja. Och rapporter, man stoppar inte pengar till valförnekare. Ja. Tänk, det kommer samtidigt, hörru. Slag i slag. Hack i häl. Tänk jag säga. Ja. Ja, det är, måste jag säga, är lite konstigt. Och den här, det Sverige inte vet. Det är en konstig text också med ett program som handlar, är gjort då innan. Och sen händer alla de här grejerna. Mm. Och så heter det Sverige inte vet. Ja, det är lite... I det här avsnittet så hamnar alltså lille barnhandlaren på Gitmo. Ja. Och gissaren som är redan där och är med och sjunger på slutet, jo, Carl Bildt. Ja. Men är det salsa han sjunger? Ja, någon salsa då. Mm. Ja. Lite kubianskt sådär. Mm. Lite så latino. Mm. Ja. Ja. Ja, kung Charles är jättearg efter ett som prins Harry stack ut och kungar representerade, fast han inte var, ja, jättekonstigt. Ringde kung Charles till Expressen och sa det då, jag är jättearg på Harry nu. Mm. Argare än någonsin faktiskt. Ja. Ja, det är, nej, det är faktiskt det här. Du, alltså. Det är namngiven källa till det här ju för fan. Mm. Det är hovexperten, ja, ja. Tom Quinn. Han säger det till The Mirror. Ja. Ja. Det blir nog bra. Ja, det är mycket som händer då. Mm. Faktiskt. Och som sagt, nu hotar den Musk då allt LO skapat under 126 år. Kan det vara meningen det här? Det får vi hoppas faktiskt, för kanske är det som LO har skapat inte det som folk i allmänhet tror eller fått sig till livs att det ska vara. Så skulle det kunna vara. För man måste fråga sig, det som LO har skapat här nu under över 100 år, är det värt att bevara ens? Nej, men precis. Mm. Ja. Har det Taylor Swift, har hon spelat klart nu eller? Ingen aning då. Jag kan inte den enda låt av henne. Inte samma är. Och det är ju något genomgående tema, för jag läser lite artiklar. Ja, jättekonstigt. Och det är många. Så här, alla hennes fans står, de är ju tydligen sketmånga. För hon säger luta ren. Och så. Men de som inte. Jag kan inte påminna mig om någon som har hört något. Nej. Ja. Vi får se. Ja. Det ska nog till någonting med det där också. Och Biden Vi får se vad som händer. Ja, och då har vi kommit i mål idag faktiskt. Bra. Och den advokatbranschen finns det gott om rövhattar, det hade vi med förra gången, så det vet jag. Ja, men vi kan ha med det igen, bara för att rövhattar är så roligt. Mm. Faktiskt. Ja, men så kan man säga. Ja, kära veckan, höll jag på att säga, men kära ni, den här veckan har vi många saker att se fram emot. Mm. Och det kan ju så bli så nu att det drar på ordentligt alltså. För trots allt så är det med överraskningsmoment på så vis att det kan man inte förbereda sig för då är det inget överraskningsmoment. Det är själva poängen. Så är det. Men man kan ju säga att alltså, när de skjuter folk nere i Slovakien var det väl var Tjeckien och Irans president. Mm. Det var något attentat mot någon irländsk parlamentsledamot. Ja, oh, nej, det kan nog bli en innehållsrik vecka. Det kan det bli. Ja, kära vänner, det största av tack för ert bistånd och bidrag i det här folkbildningsprojektet. Oh ja. Fantastiskt. Mm. Och ja, vi syns då på piglördagen, alltså på onsdag som allra senast. Så som får ni allra ha... senast, ja, det är nog bäst att lägga det nu. Det är dags att lägga till dem nu, ja. Mm. Och med det får jag önska er en fantastiskt trevlig kväll. Det gör jag med, och det bäst.